Idag får du följa med oss på en utflykt. Vi har lämnat Sundhult och åkt in i Småland. Och så här passerar vi ju Greja lite, men Johan verkar inte vara hemma. Men vi fortsätter förbi här och ska till ett ställe utanför Unnaryd för att titta på en traktorprocessor. Du har två olika här då. Detta är en gammal, den är ju 30 år gammal, det är min egen. Och den tog jag fram nu för att bara visa med dubbelmidjan hur det fungerar. Det är ju grunden till en 450 ser ut idag. Ja. Detta är ju en 300. Det som skiljer är ju lite olika uppbyggnader. Om vi börjar med 300 så sitter här ju en enkel midja. Du kan svänga processorn lite grann framåt och ganska mycket bakåt. Och sen har du 3 hjul som matar. Du lägger in stammen här så klämmer du in och så drar igenom stammen där. Ja. Och sen är det ju manuellt styrt med spakar om såg och alltihopa. Och så har du en längdmätning ovanpå där. Längdmätning är ett hjul som följer med och rullar. Och det är ju väldigt exakt faktiskt. Ja. De här konerna gör att det rensar sig självt och det ligger även på. När man behöver kalibrera även man kör sommar eller vinter, för det är olika långt brukt virket i så fall på vintern. När det fryser så funkar det jättebra. Om man tittar på den andra då, som 450 är större. Här är dubbla midje. Vilket gör att du kan svänga 2 gånger. Du kan ju ta träd ända fram på framdäcket, alltså rakt bakom dig. Och sen är rullan här 2 rullar som står uppåt mot landet. Och matar igenom på detta hållet. Här är större motorer på dem idag, de är kraftigare. Men det är samma funktion med att de går ihop precis. Går ihop där, ja. Matar ut. Och idag är här mycket kraftigare mäthjul som blir exaktare. Fungerar bättre med och kraften. Men framförallt arbetsområdet blir större. Däremot här matar man in med vajer på den här då. Och i och med att det är en fast punkt och du kan sätta den på olika ställen så är det fullt möjligt om man har lite otur att stocken blir inne så hamnar jämte här. På 300 så sitter ju själva vinschblocket på processorn. Så där vill det... På den delen som svänger? Ja, precis. Så där får du alltid in den i själva stammen. Det är mycket lättare att plocka in då. Då nästan alla 450 säljs sitter här i en kran också med en grip. Ja. Och då kompenserar det. Den här är en gammal maskin så därför inte sitter en kran på den då. Men det funkar ju, det är fullgod gallring och sånt annars. Och det går ju att svänga över och lyfta upp stammen jämt. Man löser alltid på något vis, men det kan vara lite småbökigt ibland. Men 450 finns inte som hjulburen. Nej. Den finns som vagnburen så att du kan montera den på en egen vagn i så fall. Nej, inte vagnburen heller. Nej. 300 finns som vagnsburen. Den finns som vagnburen. Ja, men inte 450. Så det är de som... man kan säga överlag att 300 nu och 450 de är lite, vad ska man säga, grundkonstruktionen är ju helt lik, men sen är det hur mycket skog man ska köra. Det man vinner på 450 i kraft, det förlorar man i smidighet. Så ska man bara köra gallring i första och andra gallring sånt så kommer man jättelångt på 300 för den tar ingen plats på traktorn, är inte vägen. Men, och den väger inte lika mycket? Väger inte lika mycket heller. 450 blir längre och tyngre bakom traktorn. Så det skiljer en hel del. Och ska man ha kran så ska man nog, kan ju erbjuda en 4 meters kran också. Men säg att du kör du kör stickvägen först på ett håll, sen vänder du på andra hållet. Och vinschar du då och har virkeshögen där. Så kanske du vinschar fram till virkeshögen så plockar du över med kranen. Och då når ju inte alltid 4 meters kran. Så tar du den mot 6 meters kran så kan du plocka över. Likadant när du tar riset här och sprider bakom dig så 4 meter lite kort att lägga bakom sig. Man behöver nästan trycka bort det 6 meter. I och med att det blir så stor bulle då du flyttar på. Det är det. Men de här processorerna bygger ju på att man vinschar till. Även om du har kran så oftast att du vinschar. Ja, därför att grejen är ju egentligen att du ska få upp stickvägsavståndet lite mer. Du behöver inte ha jätteöverdrivna stickväg i och med att du har en takt som inte är så stor heller. Men du klarar det inte med kranen. Men hur ser det ut om man vinschar ut med övriga träd och så?
Nej, men det är ju teknik. Det gäller liksom att hitta stråk. Det lättaste brukar vara att hitta stråk som är lite snett bakom sig själv. Och så hitta stråk och så ta mellan 3 och 5 träd. Är det första gallring så är ju inte trädet större. De är så här. Så man kan ju flytta roten. Och sen får man styra toppen. För fäller du trädet, du lägger det så är det ju alltid där toppen ligger. Där den mesta massan av riset är. Det är det som bestämmer vilket som stråket är. Men det är sånt som man måste lära sig som inte man kan första dagen. Utan som är lite här som ingår i att man kommer på hur man ska göra. Jag tänker, är det fullt möjligt? Jag har ju alltid ett kastblock i då som man kan ändra riktningen. Och i vissa lägen så räcker det bara, jag har alltid kroken i huggarbetet. Då tar man kroken så går man och drar i vajen. Är det mindre träd så drar du vajen. Så löper igenom kroken. Och sen är det ju att vinterhugger man då när det är fruset så klarar det att inte stammarna går mot varandra, men det klarar att riset går mot den här stammen utan skada. Men du använder aldrig pulker eller sådär? Nej, pulker, det blir ju ett omständigt då i så fall ju. Jag har inte kört så jättestora träd heller så det har varit aktuellt. Nej. Men jag har varit gallring i huvudsak fullt upp. Men vinschar du en stam i taget? När man kan ju ta flera stycken. Är det så här klena kan man ta flera stycken. Och det är fullt möjligt att man vinschar in stammen och sen lägger man upp 2 stammar här så kopplar det på den ena stammen och den hänger upp i toppen där. Och sen kör du igenom en stam och så släpper ner nästa. Har du kran så kan du dra fram 3, 4, 5 stammar, lägga här nere och så bara plockar du upp dem efter en. Nu är man väl lite noga som egen skogsägare att man vill att det ska bra ut, men egentligen kan du ta 2 sådana här träd och bara köra rätt igenom. Alltså de är ju, jag har knäckt tvistarna så de är fullt inmätningsbara egentligen. Så det beror på lite hur noga man är på slutresultatet. Men kvistningen på en 450 och en 350, det är i grunden samma där också. Ja, det är, med kvistknivarna och så. Ja, knivarna precis. Ja, och då är det dragrullarna matarrullarna som bestämmer hur mycket hur grova de orkar ta sig igenom. Ja, precis. Det är kraften i matarvalsarna. Ja. 450 har ju den egenheten också att den har ju 2 hastigheter. Normalt sett så går ju oljan in till bägge motorerna samtidigt. Och då har de en hastighet. Men sen när det är klena och den är så kraftig så kan man göra så att man kör in oljan först i den ena motorn. Sen ifrån den motorn till den motorn, då går det dubbelt så fort. Då har man en matningshastighet på 6 meter i sekund eller någonting. Då rusar det på riktigt bra. Och tar man då en 450 med automatik så kan du själv bestämma att under 15 cm så går det automatiskt ut på högfart. Så det finns sådana grejer. Du har diametermätning på denna också? Nej, inte denna, men 450 har det som standard. Ja. Det är ett tillval på 300 om man vill ha det. Finns också på. Och har du det så kan du även få se hur många kubik du har hugget och visat upp i displayen. Produktionerna. Men det är den här maskinen som är din egna då? Ja, som du valde en gång i tiden? Nej, men jag bara köpte den för ett tag sedan. Av en händelse. Det var ett sådant här Klaraviksfynd som inte blev en Klaraviksfynd, men nu funkar det. Ja, de går ju snabbt de här processorerna. Ja. Det märks ju att det finns ett intresse för den självverksamma. Nej, men det säger sig nästan själv. Alltså, vi skogsägare, vi är ju ganska gamla och alla som gått motorsåg i stund märker ju att det tar emot ju. Och sen är det här att den här kalla perioden här i södra Sverige blir kortare. Men har man en processor så gör man kanske 3 gånger så mycket som motorsågen och då kan du ju hugga och få ihop den här 10-15 kubikmeter inmätligt massa vi hinner köra ut det, men den här köldknäppen det klarar man inte annars. Det är sådana faktorer också som spelar roll ju. Jag pratade med en i veckan som har en Hypro faktiskt, men en större då. Men han hade hela sin skog på en ö, så han hade avgränsat när han kunde skota det från ön till fastlandet för att kunna få ut det. Så han hade väldigt begränsad tid då. Men han körde en ännu större djurburen 755. Ja, som men då gällde det ju liksom att då skulle han producera för att kunna skota ut det. Men den 755 den är ju väldigt, väldigt fin. Men jag sitter in i traktorn och kör och där kan du ha en fällhuvud så det blir som ett tvågreppsskördare då. Den funkar jättebra. Den är ju riktigt kraftfull. Men den är ju... Det är mer pengar också. Ja, det är mer pengar och den är bättre på grövre skog också. Ja. Den är lite... Det kan bli lite plottrigt. Man kommer lite längre från du sitter där inne och har du inte fällhuvudet utan kör första gallring och inte har fällhuvudet så kan det vara ett grönt berg att plocka virke då. Det är lite svårare kanske. Och du måste ändå vinscha en del. Men
det är en fantastisk maskin att producera. Den du lägger i så här granar, liksom det bara spottar ut ju. Och mätningen är ju väldigt exakt. Jag var ute på en sån maskin, vi byggde på en sån på en Gremo-skördare för 1,5 år sedan. Jag var ute och hjälpte han komma igång. Där ville han veta längdmätningen. Då högg vi upp 4 stycken såna här, en sån här jättefin gran. 3 bitar. Alla var på centimetern, längdmätningen. Så det var imponerande. Men om man tänker sig en 450 idag. Vad behöver jag ha för traktor framför? I vikt och effekt? Ja, du bör ju ha en sån här 4-tons-traktor eller någonting. Med en 4-cylindermotor. Bör det vara. Vi har kunder som kör på 3-cylinder med. Men det har ju mycket med terrängen. Vilka hinder du tänker dig ta. Ska du köra upp för en brant med stenar i branten. Då blir det lätt i framänden. Effektmässigt klarar det med 60 hästkrafter. Så alla traktorer med fyrhjulsdrift fungerar på marknaden. Det har ju med terrängen att göra. För det blir lite baktungt helt enkelt. Det är det som begränsar. Så det är ju inte effekten utan traktorns storlek och hur terräng du har. Om man tänker då när du har ju vinsch på den här nu. När du vinschar träd. För här kan du ju ta ganska grovt. Vad tar du i diameter? Ja, den här tar ju runt 30 med. Alltså, runt 30. 450 tar ju 40-45. Ja. Men det är inte risk att du välter traktorn? Nej, det är ju så att det kan man väl göra med mindre traktor i så fall. Men den är ju begränsad. Det är hydraulisk vinsch så det är 2 ton. Så den släpper ju. Du orkar inte dra kullen traktor på 2 ton. Däremot andra äldre vinschar hade ju så här mekanisk låsning med lameller. Ja. Och då det drar ju till traktorn stråkna. Då lägger du kul traktorn. Men här tror jag knappt inte man orkar dra kul traktorn. 300 drar vinschen ungefär 1500 kilo. Vad har du för, om du säger begränsningarna på, du kan ju säga vikten på en 450. Nu den väger 1450 någonting. Ja. Den här väger 850 och den här är kortare smäckare då. Så det är det som skiljer. Och då behöver du ha, vad behöver du ha för traktor på den? 60 hästkrafter med. 60 där också. Hydraulsystemet är egentligen identiskt på bägge maskinerna. Det är lite tryckskillnader bara. Och då sätter man pumpen på där? På tappen direkt där då. Och låser upp den där. Det är lite tungt att flytta det. Nej, det är inte så farligt. Det går ju en anordning med naturligtvis. Nej, man får bara ta det i rätt ordning så man lyfter rakt upp. Och så sitter den där i det här. Det är ju lättmetall växellådan, så växellådan är inte så tung. Det är pumpen som väger lite grann. Växellådan är ganska enkel. Så du har hydraulpumpen, hydraultank och kyl och grejer. Ja. Och så sa vi 30 centimeter på denna. Ja, någonstans. Det är mer träd som bestämmer än just diametern. Det får inte vara för många grova kvistar samtidigt, då tar det emot. Och sen är det väldigt stor skillnad när man kör nu när det börjar bli mjukt i träden eller fram på september, oktober, då är det rätt så sega träden. Nu vädren betyder, då är det mjukare. Men kör på vinter så är det bara tjofs och bara flyger, då är det mycket hårdare. Det är stor skillnad. Så det är ju... När du har diametermätning, hur fungerar den på? Eller? Då sitter en sensor i den kolven. Ja. Så känner av fiskknivans läge. Och så har du dubbel visning här uppe på. Jag kan tända upp så får du se lite längre. Men då får du diametern där. Nej, det räknar traktorn. Nu räknar datorn om. Den vet ju om att den är där. Avståndet det är till. Där borta precis. Så den tar hänsyn. Så nu har du bara längdmätning här. Och sen när du får ett lite mindre fält, då delar du upp fälten i 2 fält. Ja. Och sen fungerar principen är ju sån att så fort stammen passerar här, så fotocellen, så står det på 0,7. Det är 7 cm från svärdet till fotocellen. Och sen börjar mätskjulet att rulla. Jag vet inte mer. Ja, den rullar då va. Och sen så fort du kapar där så nollar den ut ju. Och sen kommer nästa stock och så börjar de om igen på samma vis. Och det är ju väldigt stabilt system. Ja. Och du har där vad du har. Det står, jag ser här, det står gran, tall, kubb, ja, det är man för sin egen del. Du kan ju se efteråt vad det är hugget. Ja. Så här kan jag trycka om jag vill då, tall eller gran, om jag hugger kubb eller massa. Och sen kan jag se då på redovisning här efter vad jag har hugget för bitar.
Och det sker automatiskt om du har en maskin med diameter, bara du väljer rätt träslag här. Men det här får man trycka själv. Här, det enda jag ser här egentligen nu är att det står 5684 bitar. Det var högt i vinter då. Mm. Det är det enda som står här, och så har man klockan lite. Och sen visar den även hur mycket hydraulolja det är och hur varm hydrauloljan är. Man kan se upp. Det finns ju larmfunktioner. Ja, just det. Du ser nivån på oljan där. Precis. Mm. Och så finns det lite felsökningshjälp man kan få också då om man vill titta efter på. Kan du få ut datan därifrån också? Ja, kan jag få ut den på ett vanligt papper. Plocka ut den. Mm. Här har du inte så mycket nytta av, men kanske om du har med diameter i med, kan du se. Ja. Där kan du få ut alla datorn. Så här kan du felsöka, se då på fotocell står där. Om du lägger handen för där. Och då blir den grön istället. Likadant mätljud, jag rullar där så blir det skiftar över lite grann där. Ja, just det. Där man får hjälp med felsökning. Ja, till och med färgskärm. Ja. Ja. Ja, så man kan felsöka en del funktioner här i alla fall. Ja. Nu är det ju inte elspakar så där kan man ju inte se det. Klart. Men det är ju hydraulik. Det är ju, och allting är ju dammforshydraulik och det är sånt vi har använt jättelänge. Det funkar jätteväl. Och den här hade bara en enkel midja som betyder att du inte kommer åt lika långt. Nej, det ska inte bli samma arbetsområde. Ja. Men hur ser det ut på den nyare 450? Den har också dubbelmidja också, precis. Men det är också dubbelmidjan som gör att den kommer längre från traktorn. Du får tyngre som begränsar lite grann. Och skulle man bygga på dubbelmidja på 300, för det är många som kanske hade önskat det, då skulle priset sticka iväg också, för det blir ännu mer plåtarbete. Det blir kostnaden sticker iväg, då närmar de sig pris. Detta ska ju vara någonting som man klarar sig ganska bra med en enkel midja med. Du sa att det var 2 tons dragkraft. Ja, på den, ja. På den där borta. Vad har du här då? Ungefär 1500 kilo drygt. Man kan säga så här att det är som den åker vindskinn, det åker och drar igenom motorvalsen. Det händer ju ganska ofta att man vinschar, så kommer biten inte riktigt ända upp. Man får upp den där vid som det sista, så får man tilta med och hjälpa till lite grann med tilten då. Men då åker jag dra igenom så det startar upp det. Mm. Men då kanske inte detta är den maskinen man ska ha om man tänker sig plockhuggning? Ja, det var ju på lite grann. Jag har huggt en hel del barkborrträd då. Ja. Och det funkar ganska bra för man hugger 2-3 stockar. Alltså när det plockar. Manuellt? Ja, manuellt. Mm. Ja, det är helt avhängt ju, men har de stått tätt i ett bestånd så du har inte jättestor vid grönkrona, så räcker det sen att springa över toppen när det kommer ner på den här dimensionen då, drygt 20 cm, så springer du över sågen på en sida där i toppen och sen så drar du igen då. Och det innebär att då får du stockarna för att plocka med traktorn, och sen det andra så får du ju kubben och massaveden på samma ställe, för då hugger du 3-4 träd och sen vinschar in de här 3-4 topparna. Mm. Så det funkar, men 450 är klart det är enklare, men det är också avhängt av kostnad och vilken traktor du har så det fungerar, va? Och det gäller ju att ha någonting som passar de allra flesta fallen och sen de udda fallen som man liksom hugger man bara själv vindfällen och sådana saker, så då kan man göra annorlunda de där få procenten, klart. Ska man ha till huvudsak gallring så funkar ju 300 jättebra, men huvudsyftet att plockhugga, då är det som du säger 450 man ska tänka på istället. Då blir man nog nöjdare. Och allting tillverkas i Sverige? Sätts ihop där? Det är konstaterat att vi köper för svetsade konstruktioner. Mm. Och det är ju snart 87 vid firman. Ja, snart 40 år. Det är klart att räknar man på en avbetalning på 33 år som den där har rullat då, så... Ja, det har väl inte gått så jättehårt alltid. Men, ja, men jag tänker på... Det är ju lite på vad man tänker på sin investering också. Om man tänker sig att det... Vi pratade lite om skördar här innan. Mm. Det kostar ju också på att hålla det igång, och de som kör ännu mer professionellt i skogen, de måste ju betala av de där grejerna och sen skaffa nya hela tiden. Det är lite så hur mycket tid man lägger själv och hur man kan hålla det rullande. För då, eftersom det görs här då i Lönsboda heter det, då finns reservdelarna där också, tänker jag. Ja. Hur ser det ut liksom i Sverige annars med
om du behöver service? Nej, men det är ju så pass enkla maskiner då, så vi har ju ingen återförsäljarorganisation i Sverige mer än vi själva. Utan det löser man ju då. Ofta har du ju en traktor, du har någon som servar traktorn. Och sen så har vi support ifrån vad som skickar grejer, så löser man. Det är så ytterst få grejer som krånglar varje år på nya maskiner, så det har löst det ganska bra i min uppfattning. Men det är ju inte jag som ska uttala det, är kunderna som ska uttala den biten istället. Det är fel man att prata det, men jag tycker det har fungerat bra. För naturligtvis är det så att det krånglar bland maskiner nya. För antingen krånglar maskinen är helt ny, för att det är någonting som har misslyckats i tillverkningsprocessen, eller så krånglar den då när den börjar bli gammal och sliten. Och vissa fel kan man liksom inte. Vi provkör alla maskiner några timmar på verkstaden, men det bommas ju där också. Vissa fel uppträder inte heller. Jag såg du hade mätning eller elektronik för mätningen på den också. Ja, det är elmätning. Ja. Är det som det var original? Ja, det har alltid varit det. Varit det. Och sen är det ju radiostyrning då. Den är ju helt hydraulisk och den är ögonblickssnabb då för säkerhetens skull. Man vinschar allting med radiostyrningen. Ser det ut så på... Är det en sån grej man får med till radiostyrningen? Då har du ut och in. Du har flera knappar där. Man startar den genom att trycka så. Och sen vinschar jag ut där och vinschar in så. Så man måste röra 2 stycken, det är säkerhetsgrejer. Aha, dödmansgrepp. Ja, precis. Så inte man bara gör så här. Från början var det bara en sån då. Hur långt brukar du vinscha med? Ja, men det är det som är så bra med. Det kan man ställa. Här är 35 meter vajer på den här och den ryms 50 meter på 450. Men det är det som är så bra att det avgör ju hur terrängen ser ut och sånt. Nu har jag faktiskt gallrat igen på ett bra område som var stickvägsgallrat innan, som var alldeles för tidigt kört egentligen. Alltså som så hemskt ut då med stickväg, men det behöver växa ihop. Men jag bara behövt använda varannan stickväg. Ja, och det var ganska dålig terräng, så det var ganska skönt att kunna bara använda varannan stickväg, för det kan jag ta mig fram med traktorn. Vissa andra var nästan omöjligt att köra fram med traktorn, så 20 meter på varje håll är lätt att jobba. Ja, det är ungefär så du jobbar? Ja. Så då får du 40, ungefär men 40 det är ganska, ungefär. Det är inte jätteväsentligt heller, för att det var en lärd man som sa för ett tag sedan att om man har lyckats få upp sina granar så de är 35 cm brösthöjd, 25 meter långa och har 3,5 meter mellan varje, då har du 700 stammar. Då har du 1 kubik i varje, då har du 700 kubik. Så du har egentligen 3,5 meter att jobba med. Men däremot att lägga en 4,5 meters väg på 20 meter, det har man inte råd med riktigt. Då ska du vända maskinen också, då blir det för mycket luft och utnyttjar inte det riktigt. Så det gäller hela tiden att fokusera på grundytan, istället titta på var det växer. Men du kör mest egen gallring. Hur gör du med avverkning och så? Ja, det skötte ju herre för 20 år sedan, så det har jag inte behövt göra. Så. Gudrun bestämde i de här Gudrun bestämde här. Jag har ju renshögg mycket med då några år efter. Men det är ju några år sedan nu. Så nu är det bara gallring alltihopa och några år till. Jag tänker behålla skogen. Är det gran? Ja, det är gran. Mesta. Det är gran alltihopa egentligen. Några tallar har jag också, men det är ju granskog. Jag tyckte det var rätt mycket björkbestånd när man åkte härifrån. Och häråt. Att det var en hel del björk ut med vägarna ändå. Ja, men det är självgallra. Alltså, så det är ju sånt att det är Gudrun som... Ja. Men det såg rätt fint ut tycker jag. Många av de där björkbestånden så... Ja, vi har björk med naturligtvis. Men det är i huvudsak den stora områden. Allting planteras egentligen med gran. Ja. Det är några mindre områden som inte planteras, så det har vi ju röjt fram. Det är landskog. Det heter ju Kronobergsmetoden. Man kör björk först och drar upp granen och sen får den samsas. Så nu... Jag skulle avveckla björken, tänkte en del, men jag tycker de kan stå och fightas en stund till. Ja, vi har det verkar funka rätt bra faktiskt. Och det blir ju lite värde i det. Om det får lite diameter så blir det ju ändå värme eller någonting annat så. Du ser det bakom mig, det ligger en hel välta. Det är bara det Gudrunbjörk alltihopa där. Ja, då har du inte haft behovet av att liksom tänka för din egen verksamhet att du vill kunna ta grövre stammar och så. Nej, men min filosofi är egentligen att driva upp skogen till slutavverkning och sen slutavverkning så försöka sälja det som leveransrotköp eller som stämplare kanske i så fall. Men jag ligger inte riktigt där i den biten ännu. Därför att grundfilosofin har ju varit att ju mindre trädet är,
ju mer betalt har du om du är självverksam. Alltså ju små träd planterade har du jättebra timper, röj har du timpeng, men ju grövre trädet är ju sämre timpeng har du. Om du lägger bort en slutavverkning så får du hugget och kört för 120 kronor kubiken. Och det kan ju inte riktigt konkurrera med heller då. Mm. Om inte det skadade träd, någonting i barkborrar eller att det är vindfäll och sånt, då är maskinkostnaden, flytt och sånt jättehöga. Så då är man med, men ska du ta 1,5 hektar så ska man inte ge sig in och göra det själv. För att jag tror inte man har riktigt lönsamhet där. Om man inte, som du pratar om plockhuggning, då hittar man liksom ett sortiment eller någonting man plockar ut de pengarna just där och tänker på en annan tanke. Det finns ju det argumentet med. Och sen finns det ju vissa områden man vill skapa på ett speciellt vis och då kan man göra det också. Ja, vi har ju en hemmavid som kör Pipro på mycket plockhuggning och så. Med den 450 tror jag det är, va? Så det är. Men manuellhugger en hel del special då, förstås. Gäller att hitta den biten då. Så det är väldigt smidigt här ju färgburk med om man har. Det är ju så man ser ju aldrig när man kör ut för bakänden så är det röta någon bit. Ja. Eller annat sortiment så brukar klentimmer då eller röta så brukar jag alltid ge den blå klick i änden så är det jättelätt att köra ut sen. För annars kommer snö över så ser man inte hela stocken eller någonting. Ja. Det är jättesmidigt. Men jag kan ju starta maskinen så kan vi titta på hur det fungerar. Ja, gärna. Det var så långt bort och man tänkte på varmt. Vad kör du på för varvtal med traktorn? Det ligger mellan 420 och 450 varv på tappen så det blir 1500-1700 varv eller någonting på traktorn. Och det är för att få upp matningshastigheten på 3 meter för sekunden. Det bör ligga där någonstans för att annars hinner grenarna vika sig. Nu är det mycket lättare att tycka av dem om man kör fortare. Men det är också lite vintern så är det mycket enklare att pusta. Nu blir det lite allt som sticker emellan. Men om du ser att det inte blir kvistat då kan du mata ut? Det är bara att köra fram på den. Det är alltid toppbiten är ju svårast egentligen på vissa så fall. Men att det är den här årstånden som är jobbigast. Var ligger begränsningen i kvistdiameter? Ja, det är mer. Vi kör en sån här talklistor. En kvarna är ju lite värre. Det är ju avhängigt nästan av och sen. Ja, jag tänkte just på det om man vill köra björk. Ja, det är ju. Klarar man att få igenom det också för de är ju kluriga. Ja, det är ju begränsningen till 700. Men sådana här som står här, det går ju fint. Men så fort det kommer klipor och sånt så då får man ju ha motorsåg här så att justera det. Brukar du ha motorsåg med det? Du har inte fäste på den? Nej, jag har alltså traktor här framme. Ja. Och det finns även när man kör vana kan man klipor och sånt längre upp och talla med. Man har inte så mycket tallskål så jag har inte jättemycket erfarenhet av det. Jag vet en kund som har kört upp vatten till tall och jag har ju fällt några träd ner. Ja. Ett par stycken bara, men jag kan ner och titta. Det gäller att hitta någonstans och sätta upp traktorn som man på rätt ställe liksom. Ofta kan man knäcka in baken lite grann som man blir av virket. Men det är lite knep det också. Man positionera sig rätt. Och då menar du att för att vi inte ska komma en bit från vägen? Ja, precis. Men därför är det lättare om man kör åt egentligen. Det är likadant, ofta är det lättare tycker jag att om man hugger vägen lite grann innan. Och sen kör man i vägen, det är ett vackert, men kör du i vägen så ser det precis att på en hållpunkt som man kommer rätt och så kommer ner en taktpunkt. När du backar så är det svårt att se exakt att kommer rätt så slipper få massa skador på det. Utan hitta det här vindsnoken direkt innan.
sen är det olika knep med många frågor hur man gör när man hugger upp vägen. Men har man så här lite traktor och sånt så går det nästan alltid knäcka upp traktorn på fisken. Man hittar ett hål och så gör man. Så drar man 30 meter sånt i väg. Kan man göra då eller hur många meter det blir. Och ibland lyckas inte det, men det är inte värre. Man får fälla ett träd och hugga en bit och släppa undan den så kör man resten i processen. Så där man tyckte som verkade bökigt från början, det är inte så besvärligt egentligen. Det så det är att svärd gick tillbaka sakta. Det är för oljan är kall. Ja. Det är därför som vi så att det liksom, jag fick vänta och sänka farten. Men fort oljan blir varm så funkar det också. Ja, det brukar vara så med hydrauliken att den behöver komma igång. Ja. Nu var det bara 3 träd. Ja. Oljan behöver vara lite varm. Det märker man ju också. Ja, precis. Men det ser principen, man vill skinn, lägga i det, sen när väl trädet kommit dit, sen är det för jobbet färdigt. Och sen lär man ju sig det. Alltså,
Då säger du när det är lite grövre, då tar du en rotstock och sen vet man det där som går igenom. Eller så sa du att du gick ut och så kvistade ena sidan. Ja, förkvista lite grann jag kan man göra. Lite snabbt på ena så är det... Ja, men det är så här kommer igång. De här kvistar är väldigt slumma för maskinen då. Det är typ man börjar på. Mm. Ja, du menar att det är... Ja. Är det för många sådana så blir det i början så får man banka någon gång, men sen så man välter upp farten på stammen. Likadant är det så här att ibland kan man köra flera längre stycken, för så länge du fått upp vikten på stammen så jobbar den ju med dig. Ja. Säg att du har en rörelsemassa. Ja, kör med så mycket du kan då, så du har mycket energi levande som rör sig. Så du kapar inte utan du kör ut den kanske 7 meter istället då, så förkvistar den åt dig. Då har du liksom stammen som jobbar med dig. Och jag tänkte på det som man inte såg när vi pratade. Du har satt framvikter på din traktor här. Ja, det satt ju med på den då. Det behövs egentligen, tror jag inte på den här, men det bara satt ju med där helt enkelt. Så jag tror inte det behövs på den här. Däremot 450 så bör man ju ha frontvikter för styrbarheten då. Men någonting jag har ju satt på ett elektriskt motorvarv, så ni märker jag kan styra elektriskt. Här sitter en liten elmotor. Där sitter en sån ställmotor. Till gasen då? Ja, som gav gasen. Så jag kan ju vinscha och göra allting sånt på tomgång. Ja. Och sen så när jag väl upparbetar trädet så går den på rätt varvtal. Ja. Innan jag hade det så var man lite snål och tyckte det var jobbigt att traktorn och rusade. Kanske man har för lågt varvtal och då matar den inte igen och åker inte som det ska. Ja. Plus att oljan står och kokar olja då. Oljan går runt alltid. Men det är någonting du har gjort själv? Ja, men det går att sätta på nästan alla traktorer. Ja. Och hur styr du den här då? Jag har ju bara en strömbrytare här bak. Och den där lilla strömbrytaren väntar. Ja, den lilla strömbrytaren ja. Lyfter man varvtalet där så stänger ner varvtalet där. Mm. Alltså, och då kör du en elmotor som ger ett visst slag på precis. gasen då? Ja. Mm. Då har jag ställt in den innan så den landar på rätt varvtal på traktorn. Det spar kanske en liter diesel i timmen så det är inte så mycket. Men oljan blir inte för varm heller utan oljan. Och så arbetsmiljömässigt blir det mycket lugnare. För skulle det nu vara så att det är en kvist eller någonting som dumt, jag måste hämta motorsågen och justera. Står inte traktorn där och rusar och stirrar på mig. Utan då, ja, det är bra på alla vis tycker jag. Men du jobbar lite på Hypro här också, ska vi säga va? Ja, alltså, detta är Hypros maskin som jag är hemma och provkör och experimenterar en del med. Plus det får använda den i egen skog då. Ja. Som jag sa, annars är det svårt att experimentera med grejer. Om man inte använder det. Nej, precis. Ja, precis. Mm. Nej, jag tycker det är fantastiskt roligt det här med skog och maskin och sånt. Ja, och det går att göra allt mer själv. Ja. Så är det ju. Det skiljer. Nu är ju de här, det är ingen ny konstruktion, jag sa det 80-talet någon gång. Men om vi backar tillbaka en gång i tiden på 50-talet innan traktorer och så kom så jobbade man ju mycket utan maskiner. Men nu kan man ju orka, du kör ensam i skogen eller så att det går att göra mer på en person och inte slita ut sig idag än vad det gjorde förr om man säger så. Om skogen ser ut ungefär som det här då med 2 bitar eller någonting nu fallan så tror jag man är ungefär 3 gånger snabbare med Hypron än med motorsågen någonstans där. En stor fördel är ju på vintern då när det är fruset att man behöver ju inte få ner träden. Det räcker att få dem att luta på rätt håll bara. Du behöver liksom inte få ner dem utan när du är fällt färdigt så står det ju, ser ut som bara den ju men sen kvistar man upp allt det, du rycker ner dem med roten, det går ju lika bra det med. Ja, när du vinschar tänker du, rycker man med sig. Rycker med roten. Så då brukar du göra så att du går och rotkapar en del och sen vinschar. Det brukar funka ganska bra om man fäller en tank. Och sen upparbetar man det och sen när det är dags att fika och traktorn är varm kan sitta inne. Men det är så pass, alltså du rotkapar så mycket som en tank ändå. Det är mycket tänker jag. Ja men det är väl det svåraste egentligen med Hypron. Det är att gallra i sin egen skog. För det blir ju inte färdigt när man hugger ett träd. Och så tar man det och så ser man hur det ska det. Det blir så mycket mer val på kortare tid. Du får inte det färdiga resultatet. Trädet står luta, allting sånt.
Det är ju det, därför kan man vela lite mer. Nu börjar det liksom komma in, men i början tyckte jag det var det svåraste nästan att vara med där och veta hur kommer det se ut efteråt. Ska det här tas också eller inte? Eller, ja, den biten, det blir för mycket val på för kort tid. Det är en skördarförare har ju mycket mer val, det går ännu fortare. Ja, men han ser å andra sidan det färdiga resultatet. Här har jag det träd som lutar och det ser liksom inte färdigt ut. Ja. Jag får inte det ögat riktigt ännu. Men å andra sidan så är han inte ute i skogen som du är och gör valet och alltså se det från olika vinklar. Ja, den stora fördelen med skördare är väl egentligen att man kan gå inför varje träd och titta upp i toppen. Jag har ju varit i ett område nu som är lite högre, det ska vara tall. Där ser man ju grantopparna då. Det kanske är stora granar, men man ser ju det att de här är inte friska riktigt, att de dålig grönkrona och mycket riktigt det är ofta inte röta i dem. Det ser man ju aldrig från stickvägen i skördare, utan där ser man bara att det stor fin gran, då sparar man den. Nu kan man ta bort den som inte riktigt var med, det är en fördel ju. Men ja. Hur länge har du själv kört med processor? Jag hade ju en stegmatad processor innan, så jag har haft i 10 år, men det var ju en stegmatad och... Lite långsammare så då? Ja, jag tyckte inte det var så bra med stegmatad. Mm. Den var stark, men där slutar väl fördelarna. Mm. För att du kan liksom inte ta det förbi. Du tar ett tag och nästa tag, och har du en klyka eller någonting så kan du inte bara öppna kvistknivarna och rulla förbi. Mm. Men hur länge har du kört Hypron? I 5 år. Det är så börjar kan jag säga. Sen är det en bra hjälp med stegmatare med, men ja, det är något helt annat. Jag vet inte vad ni tycker själva. Vad ni tänkte, eller ja, du har sett innan. Det är svårt att veta hur man använder det. Alltså, vi har ju inte bestämt oss hur vi ska använda det egentligen. Nej. Vi är inne lite på plockhugga och så, och då är det svårt att veta vilken storlek på maskin och överhuvudtaget så. Och sen är det ju vilken terräng, alltså vi provade att fälla lite och så liksom känna hur tar man sig fram med traktor eller med vår lilla malva och sådana saker för att hitta rätt. Vår skog är alltid manuell gallrad, har aldrig varit något annat. Och det gör ju att vägarna är ju så också. Det har varit järnhäst för att köra ut bland annat och sen mindre traktorer och så. Så inga stora gallringsskotar eller någonting sånt. Och sen så är terrängen som bestämmer mycket var vägarna hamnar. Så det där med stickvägsavstånd med jämna delningar, det existerar inte riktigt tycker jag. Utan det blir lite där det passar. Men det är det som är styrkan här, för jag har gallrat ett område här ute mot Bolmsevägen då förra vintern. Och det var ju väldigt mycket stenar. Visst, området är mycket stenar. Typ den som ligger på sådana stenar som ligger i vägen. Då man kan liksom inte riktigt köra som man vill. Men då kan man ju ha väldigt långt emellan vägarna helt plötsligt. Och det blir inte så effektivt. Men du kan ju ändå få utgallra. Du kan inte köra med traktorn på något vis egentligen. Och sen så har vi ju den här fördelen som du säger att man kapar den i roten. Sen står det kvar och sen så slipper man gå och böja sig och kvista upp. Och det vi har gjort nu när vi själva har manuellgallrat är ju att man lägger ihop inne i skogen och sen har vi vinskat ut många gånger då med pulka och så. Ja. Och sen, men liksom brosslat ihop inne i skogen och så. Här ligger det ju en hög att åka och plocka och det är redan utvinskat och så. Ja, det är också en fördel. Nu var här ju 3 träd, men ofta får man ihop 5 träd och då är det en lagom grip eller någonting på varje ställe sen ju. Blir det för stora höga så blir det också lite svårt. Då måste man dela på det man lastar. Nu är det ofta bara en grip och då är det lätt att plocka ihop. Och sen ska man ju, en del pratar om att det inte är så bra att vinscha ut och när man då kör gallring så ska man ha en liten processor som går själv, alltså så du kan köra inne i beståndet. Men det gäller ju också att man kan hämta det inne i beståndet med någonting i det fallet. Så att det finns många saker att fundera på. Och sen traktor, för vår del så är det traktorn. Helst vill vi inte byta traktor. Vi har en traktor som vi kallar för stor. Den är inte stor. Och då gäller det räcker till de andra behoven liksom på gården då ju. Ja, större traktor är problematiskt i vissa andra sammanhang i de här små tegarna när man använder den i lantbruket också eller i jordbruket.
Så då ska det ju anpassas där då, med vilken vikt och motoreffekt och så man har. Så. Men då har vi sett hur det fungerar. Det är spännande. Jag får tacka för att vi fick komma hit. Ja. Och titta. Vad roligt.